Tjena YouTube och välkomna ska vara till en helt ny video här på min kanal. Idag hörni så tänkte jag göra en 10 fakta om IKEA. Ni ser IKEA-loggan framför er och det är alltså, ni som inte vet, så jag tror alla vet, Ingvar Kamprad, det är ju den som skapade IKEA då, och han är ju dog faktiskt igår. När jag spelade in det här så dog han igår. Och han blev alltså 91 år. Men det är inte det vi ska prata om idag, utan vi ska prata om 10 fakta om IKEA helt enkelt. Så vi drar igång. Den första faktan är alltså att han som ligger bakom den här succén, alltså det är Ingvar Kamprad såklart, som sagt, och hans förmögenhet överstiger cirka 4,2 miljarder dollar. Gör den. Och det blir ju alltså 4,2 miljarder gånger 8 ungefär. Och det är jädra mycket. Det kan ni lista ut själva. Det kan bli det. Så ja, det är mycket pengar alltså. Han är ju helt enkelt stenrik. Vi går över till nummer 2. Den andra faktan är alltså en lite rolig faktor kanske. Den är lite, man kan ha svårt att fatta faktiskt, men det finns en bokhylla som heter Billy och är en klassiker och IKEAs överlägset mest säljande produkt. Var tionde sekund säljs det ett exemplar av bokhyllan. Var tionde sekund, alltså inte minut och inte timme och inte dygn, utan var tionde sekund, alltså det är jädrar alltså. Det är riktigt mycket alltså. Många bokhyllor som sägs. Japp, vi går över till fakta nummer 3 då. Det var så här att namnet IKEA kom till så att Ingvar Kamprad, han växte upp i Älmtaryd som ligger i Agunarsrydsocken. Det var lite konstiga namn där. Kedjan fick sitt namn eftersom IKEA är en akronym för Ingvar Kamprads Älmtaryd Agunaryd. Alltså förkortning då skulle man säga. Av IKEA. Så att Ingvar Kamprad, han bodde i Älmtaryd Agunaryd. Så att IKEA blir ju IKEA. Så det är ju rätt coolt ändå. Ingvar Kamprad, IK. Och sen så EA blir ju det andra där han bodde då helt enkelt. Och växte upp och föddes och sånt. Så att det är ju riktigt coolt alltså. Vi går över till nummer 4. Fakta nummer 4. Och det är alltså fler IKEA-kataloger än Bibeln. Nu för tiden trycks det fler exemplar av IKEA-katalogen än av Bibeln. Världen över är det omkring cirka 217 miljoner människor som läser IKEA-katalogen alltså. Och det har översatts till cirka 30 språk, katalogen. Det är rätt mycket faktiskt. Vi har fakta nummer 5. IKEA är även känt för maten. Och IKEA säljer inte bara möbler, utan de säljer också svensk mat till låga priser. Och en av storsäljarna är köttbullarna, och de är väldigt goda. Köttbullar, man kan ta vad som helst, men gräddsåsen är ju jädrigt goda. Alltså köttbullarna också. Och varje år säljs det omkring 180 miljoner stycken i IKEAs samtliga varuhus. Alltså 180 miljoner stycken köttbullar säljs det. Det är jädra mycket alltså. Då har vi alltså någon fakta nummer 6. Som vi kommer... Det är alltså... IKEA har ju inte många produkter och med möbler och mat och sånt, utan de har också många medarbetare, och idag är det ungefär
147 000 människor som arbetar för IKEA och på, eller ja, IKEA-affärerna och sånt. 147 000 människor som arbetar för IKEA alltså. Vi går över till fakta nummer 7 och vi har alltså det första första IKEA-varuhuset utomlands öppnades 1958 och 5 år senare, eller nej, det öppnades första varuhuset, ja, 1958 öppnades första varuhuset och 5 år senare var det dags för lansering utomlands och då öppnades den första IKEA-butiken utomlands, närmare bestämt i Norge. Så det första öppnades i Sverige då såklart. Men sen så 5 år senare öppnade de ett IKEA utomlands, alltså i Norge då. Så 1958 öppnades första IKEA-varuhuset i Sverige och 5 år senare det öppnades i Norge. Vi går över till fakta nummer 7 och det är IKEAs omsättning. Nu för tiden ligger IKEAs årliga omsättning på omkring 240 miljarder kronor. Det är mycket pengar där. Fakta nummer 8. Det finns, idag har IKEA 315 varuhus. Detta är utspridda i 27 länder världen över. De flesta, 222 stycken, ligger dock i Europa. Men det är riktigt många varuhus alltså. 315 stycken. Och det är 27 länder det finns i. Det är rätt mycket. De här möblerna har ni säkert sett när ni har varit på IKEA. Så har ju de har ju riktigt konstiga namn och sådär. De är, alltså det finns ju massor med konstiga namn och sånt där liksom. Och därför är möblerna namngivna och det är så att Ingvar Kamprad är dyslektiker. Han har dyslexi tror jag i alla fall. Ja, dyslexi. Och han har alltså dyslexi. Och det kanske, och där, han kom ju efter det på sån här massa grejer då för att han han hade ju dyslexi där liksom. Den sista, nummer 10 alltså, har vi nu och det är att komma ut från ett IKEA-varuhus tomhänt är inte direkt något som hör till vanligheterna utan det är inte så konstigt utan deras sortiment består ju faktiskt av cirka 9500 produkter. Och det är jädrans mycket alltså. Det är sjukt. 9500 produkter. Det är ganska mycket alltså. Eller det är jädrigt mycket. Så att. Men. Stor så här. Det är riktigt. Ja, Ingvar Kamprad han var en riktigt riktig affärsman och sånt. Han började ju redan som ung då som och sälja tändstickor och fiska fisk och sälja fisken då såklart och ja, han var riktigt ung när han började göra det så att om ni såg på det där programmet som var igår i alla fall, när jag spelade in det här kommer upp. Den dagen jag spelade in det, den 28 så kom det ett program på fyran som jag såg på lite. Och det, då så berättade han lite om sin uppväxt och sånt där. Ingvar Kamprad, innan han drog det alltså. Men det, den som var roligast tycker jag i alla fall, alltså väldigt så här hur namnet IKEA kom till, det var ju liksom att det var ju de första bokstäverna där han bodde och hans namn liksom. Så det är riktigt coolt, tycker jag. Men ni får gärna ta tumme upp videon och skriva en hej eller kommentar där nedan vilket
vilken sån här, vad vill ni ha mer så här 10 fakta om till exempel? 10 fakta om något land eller om någon stort företag eller ja, vad som helst liksom. Så skriv gärna i kommentarerna så gör jag en video på det. Länken där jag hittade, den har kommit från, all den här fakta kommer från internet, så att man är inte säker på att allt är rätt och allt är sant, men jag kan länka den i beskrivningen så får ni gå in och kolla och resonera lite själva. Vi ses helt enkelt i nästa video. Hej då!